Hej, välkommen igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom ekvationer med x upphöjt till två termer. Det här är tillämpning, allting som du har lärt dig om parentesmultiplikation, vad heter det, kvadreringsregler och konjugatregeln. Allting där kommer du att kunna använda i det här avsnittet då. Och det är den som vi kommer att göra också. Som du ser här nu, vi har ju kvadrat där x plus 5, parentes upphöjt till 2, det är ju en kvadrat av två termer. Då vi måste använda kvadreringsregeln. Vad säger kvadreringsregeln? Vi har a plus b upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 2 plus 2ab och därmed b upphöjt till 2. Det är den som vi kommer att använda. Okej, så vi gör den. Det här är vår a, det här är vårt b. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 2, multiplicera med x, multiplicera med b, addera med 5 upphöjt till 2. Och sen vi har subtraherar här med x upphöjt till 2, är lika med 40. Så vi har ju expanderat den, heter den. Då har vi x upphöjt till 2, och den addera med 10x, addera med 25. Subtraherar här med x upphöjt till 2 är lika med 40. Då ser du att den här x upphöjt till 2 och minus x upphöjt till 2 eller negativ x upphöjt till 2, de blir 0. Så har jag bara 10x adderar med 25 är lika med 40. Och nu är det jättelätt att göra. Så har vi subtraherar med 25, subtraherar med 25. Då har vi 0 där, har vi 10x är lika med 15. Så har vi dividerat med 10, dividerat med 10, så har vi x är lika med 1,5. Jätteviktigt att följa vad heter det nu då? Algoritmen eller proceduren när man löser ekvation. Okej, oj, det är jättemånga som vi har här nu. Som du ser, det är en kvadrat, det är en kvadrat och det här är parentesmultiplikation. Så vi kan använda kvadreringsregeln igen. Så har vi a minus b denna gången upphöjt till 2. Jag ska bara skriva här så att ni kommer ihåg. A upphöjt till 2, addera, subtraherar med, menade jag, 2ab addera med b upphöjt till 2. Och det är den som vi kommer att använda här. Så har vi 3x upphöjt till 2, det är vårt a, subtraherar med 2. Vi har ju negativ 2 där, så subtraherar med 2. A är ju 3x, så multiplicerar med 3x, multiplicerar med 4, det är vårt b. Och sen adderar med 4 upphöjt till 2. Och sen vi har negativ, eller minus. Sen jag vill göra den till stort parentes. Jag ska inte ta bort negativ än så länge. Så jag ska expandera den också, x upphöjt till 2. Alltså jag ska använda samma, därför det är minus emellan där. Subtraherar med 2 och a är ju x och b är 7. Och sen har jag addera med 7 upphöjt till 2. Är lika med, om jag skulle multiplicera in båda där så har jag 8x upphöjt till 2. Subtraherar med 16. X. Okej. Nu ska vi förenkla nu allting. 9x upphöjt till 2. Subtraherar med 6 gånger 4. 6 multiplicerar med 4 är ju 24x. Addera med 16. Subtraherar med. Så, som du ser här nu, vi har negativ före, så har vi x upphöjt till 2. Så negativ, negativ, det blir positiv. 14x. Och sen har vi negativ och positiv, det blir negativ 49. Är lika med 8x upphöjt till 2. Subtraherar med 16x. Oj, jag skulle inte ha skrivit. Jag trodde det här är inte ekvation. Jag tar bort den här lika med tecken där. Det är inte rätt annars. Då har du två lika med tecken. Vi behöver bara en. Okej, vi förenklar ännu mer.
Så har vi 8 x upphöjt till 2, därför den och den blir 8. 9 x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 2. Okej. Vi tittar på dem som är med x. Negativ 24, addera med 14, så har vi negativ 10x. De här två, då är vi klara med dem. Och den nästa, 16, subtraherar med 49, det är det. 33, subtraherar med 33. Vi ser om det är sant. Oh, 33 är lika med 8x upphöjt till 2, subtraherar med 16x. Om vi samlar alla med x upphöjt till 2, så subtraherar vi båda led med 8x upphöjt till 2. Då är den här 0. Då är den här 0. Så har vi negativ 10x, subtraherar 33, är lika med negativ 16x. Okej? Okay. Okay. Nu ska vi titta nu. Mellan negativ 10 och negativ 16, det är negativ 16 som är minst, det är den som vi ska göra till 0. Så vi har plus 16x där, plus 16x. Om jag skulle kunna säga att vi ska flytta också 33 där nu, så är det plus 33, inte 13, 33. Och sen plus 33 där. Så ser vi att den här är 0, den där är 0 också. Så har vi 4x, eller 6x menade jag, är lika med 33. Dividerar vi det med 6, dividerar det med 6, så har vi x är lika med 30, dividerar med 6 är det ju 5. Och sen har vi 33, så har vi 30, så har vi 30, dividerar med 6 är ju 5. Så vi har 5,5. Oj, oj, oj. Det är mycket att göra där. Ska vi titta mer? Här då. Wow. Som ni ser här. Det finns ingen som är likt. Så den som vi kommer att använda är ju parentesmultiplikation. Så den gånger den. Då är vi x upphöjt till 2. Och den multiplicerar med den. Addera med 7x. Och sen den här. Addera med 4x och den där nu då är därmed 28. Är lika med. Den gånger den, då har vi x upphöjt till 2 också. Och sen den multiplicerar med den, då har vi x. Och den multiplicerar med den, då har vi 11x. Och den multiplicerar med den, då har vi 11. Okej. Okay. Så, om vi samlar allihopa. Då har vi minus x upphöjt till 2 där, minus x upphöjt till 2. Där den här blir 0, den där också blir 0. Så har vi 11x, där med 28. Och sen den här, vi har 12x, där med 11. Okay. 11x, där med x, så är det 12x. Så, det minsta är ju 11x, så vi ska flytta 11x där. Minus 11x. Sen vi ska flytta också 11. Minus 11 där också. Den här blir 0. Den här blir 0. Så har vi x här. Och sen har vi 17 där. Vi tittar på den sista nu då. Sista exempel i den här genomgången. Så ser vi att vi har 2x där. Vi har 1 och sen vi har 2x där och sen 1. Och sen vi har plus och minus emellan dem. Det är de konjugata. Det betyder att vi ska använda konjugatregeln. Vad säger konjugatregeln? Det är ju a upphöjt till 2, subtraherar b upphöjt till 2. Alltså den gånger den och sen den gånger den. Nej, plus. Förlåt. En av dem måste vara plus och en av dem måste vara minus. Okej? Okay? Annars blir det inte konjugat. Då gör vi exakt samma som vi har gjort innan. Så har vi 2x multiplicerar med 2x. Så vi har 4x upphöjt till 2. Jag gör så här. Så att det blir inte lika med tecken. Och sen den här. Där är minus 1. Så har vi 4x upphöjt till 2. Minus 3x plus 2.
Då har vi minus 4x upphöjt till 2 till båda led. Så att vi samlar alla. Så det här är 0. Där minus 1 är lika med negativ 3x är därmed 2. Jag vill inte ha 2 där, så subtraherar jag båda led med 2. Så har jag negativ 3x är lika med negativ 3. Jag säger till mina elever att om man har svårt att räkna så att x är på höger led, man kan byta platsen. Man kan göra så här, negativ 3x är lika med negativ 3. Inga problem alls. Bara byta platsen. Okej, okay? Det är inget fel med det. Okej. Okay? Ja, så om vi dividerar båda led med negativ 3, negativ 3, så får vi x är lika med. Det börjar verkligen, ja, vad säger man, komplicerat nu. Så om du tycker att du har inte fått grepp på den, så går du tillbaka, titta igen, hur jag löste dem. Och sen när du är redo så kommer du tillbaka till sidan 33-34 och göra uppgifterna 11:40-11:50. Lycka till med det. Jag hoppas att det kommer gå bra. Men om det inte kommer gå bra, så säg till din lärare. Om det är din lärare, jag hoppas verkligen att du säger till. Ja, till mig. Har ni några, eller känner du någon som är väldigt, väldigt bra på matte? Se till att fråga den personen också. Så din lärare. I matematik är inte bara den lärare som gör den här, eller du kan använda många lärare, YouTube till exempel. Okay. Vi ses till nästa.